Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom största och minsta värde i ett område. Det handlar om varför måste man ha största och minsta värde? Jo, därför att när vi går till tillämpningarna nu, då pratar vi om kostnader och inkomst. Nej, vinst. Då pratar man kostnader så vill man ha det minsta värde, eller hur? Och sen vinst naturligtvis vill man ha det största värdet. Det är jätteviktigt att göra det. Och det här måste ni göra. Måste vi göra. Markera området i ett koordinatsystem. Bestäm koordinaterna för områdets hörnpunkter. Beräkna funktionens värde för hörnens koordinater. Inte de som är mitt emellan. Det viktigaste är bara de som är hörnen. Okej. Ska vi ta ett exempel då. Som finns i er bok. Vi vill undersöka det största och minsta värdet som funktionen m, 4x plus 2y. Antar du x och y ingår i lösningen till systemet. Så om ni vill göra det med det här med grafiskt, det är också okej. Men jag skulle göra det här med linjär system. Ekonsystem istället. Så har vi, om jag kan göra så här, så har jag y är lika med 4x, så 3 med 6. Och det andra är y är lika med 0,4 x plus 1,2. Den tredje är lika med negativ 0,5 x är därmed 12. Och då räknar jag den här som min första, andra och tredje ekvationer då. Och för att få vad heter det nu då? För att få min lösning så kan jag använda substitutionsmetoden. Så har jag y i ettan måste vara lika med i tvåan. Alltså y1 är 4x, så det är med 6, är lika med 0,4x, är därmed 1,2. Om vi subtraherar båda led med 0,4x, negativ 0,4x, så får jag, den här blir 0. Så, och sen adderar jag med 6, adderar jag med 6, så har jag, den här blir 0 då. Då har jag 7,2. Och den här måste vara 3,6x. Dividerar jag båda led med 3,6. 3,6. Så har jag x är lika med 2. Okej. Och sen har jag också y sub i ettan måste vara lika med i trean. Så i ettan fortfarande 4x minus 6 är lika med negativ 0,5x adderar med 12. Om jag adderar båda led med 0,5x adderar med 0,5x och sen adderar med 6 adderar jag med 6. Den här är 0, den där är 0. Så har jag 4x är lika med 18. Nej, 4,5x, förlåt. Den här är 4,5x. Dividerar jag båda led med 4,5. Så har jag x är lika med, då blir det 4. Okej? Ja, just det, jag glömde att göra i. Så om jag kan använda ettan nu då, i ettan, när x är lika med 2. Beteckningen är lite konstigt just nu. Och vi tar ju här ekvation 1. Så i, när x är 2, så är det 4 multiplicerar med 2, subtraherar med 6, har vi 2. Så har vi punkten här då. En av punkterna som vi har är 1, 2 och 2.
Och här nu då, ekvation 1 fortfarande, när x är 4. Så, då har vi 4, multiplicerar med 4, så drar vi 6. Det är 10. Så har vi 4 och 10. Och det sista som vi ska gå, titta, är det. När ekvation 2 är lika med ekvation 3. Så har vi 0,4x att dära med 1,2 är lika med negativ 0,5x att dära med 12. Så om vi adderar både led med 0,5x och sen subtraherar med 1,2. Så den här blir 0,9x, den är 0. Vad blir den här då? 8, 12,0 då. 8, så blir det här 11, 10. 10,0. 10,8. Det är därom 0,9. 0,9. Så har vi x, 108 dividerar med 9. Så har vi 1 där. 18. Har vi 12. X är 12. Så när vi kan använda 3an. Så när x är 12. Så har vi negativ 0,5. Multiplicerar med 12. Addera med 12. Så har vi y är lika med. Det här blir 6. Negativ 6 plus 12 är 6. Så den tredje punkten som vi har är 12 och 6. Skulle vi kunna titta i vår med vår miniräknare. Här är vår ekonsystem då. Jag har skrivit här. Ska vi draw. Lika med. Sen draw. Problemet med den här kassen som jag har. Jag kan inte göra så här. G-sol. Jag kan inte göra G-sol. Och sen intersection G5 igen. Den visar inte. Så. Den visar inte. Så. Vad ni kan göra. Exit här nu då. Sen draw igen. Och ni kan göra trace F1. Så kan ni se där. 4 och 10. Vi hade ju 4 och 10. Och 2 och 2. Och sen 12 och 6. Och den som vi skulle prata. Vilket område är det? Är det inuti området den här. Därför att 4x minus 6. Alltså 4x minus 6. Den här. Det ska vara mindre. Så det ska vara den här. Under linjen. Och sen 0,4. Den här. 0,4. Och det ska vara större än. Så det måste vara ovanpå linjen. Och den sista ska vara mindre än, så det måste vara under. Så vi pratar om den här sluten område här. Okej? Och hur man gör det, när man har hittat dem, bestäm koordinaterna för områdets hörnpunkter. När man har hittat dem, beräkna funktionens värde för hörnens koordinater. Nu ska vi ha m när m. När det är 2 och 2, vi ska använda den här. Så har vi 4 multiplicerar med 2. Och därmed 2 multiplicerar med 2. Så får vi 8 plus 4. Det här är bara 12. Och sen m när det är 4 och 10. Då har vi 4 multiplicerar med 4. Och därmed 2 multiplicerar med 4. Med 10. Alltså y är 10. Så har vi 16 plus 20, 36.
Och den sista ämnet är 12 och 6. Så är det 12. Ah, fel igen. Förlåt. 4 multiplicerar med 12. Och därmed 2 multiplicerar med 6. Så får vi 48 plus 12. Och det är 60. Så frågan här är att vad det högsta, vad det största, så pratar man om den här 60 då. Det här är största och det minsta är 12. Ska vi ta det här exemplet nu då? Vad det presslar lite. Bestäm det största och minsta värdet som funktionen m lika med 5x plus 6y, så har ni m x och y är lika med 5x och därmed 6y. Så har vi m när det är 2, 7. Så har vi 5 multiplicerar med 2 och därmed 6 multiplicerar med 7. Så har vi 10 och därmed 42. Så har vi 52. Nästa ämne är 10 och 4. Så har vi 5 multiplicerar med 10 och därmed 6 multiplicerar med 4. Så har vi 50 och därmed 24. Så har vi 74. M när det är 3 och 2. Så har vi 5 multiplicerar med 3. Och därmed 6 multiplicerar med 2. Så har vi 15 och därmed 12. Så har vi 27. Så största är den här. Det minsta är den här. Och då tar vi det här sista exemplet. Då bestäm det största och minsta värdet som målfunktionen m lika med 9x plus 4y kan ante området som bestäms av systemet. Okej, okay, och vi kan omvandla den här till ekvation istället. Än så länge 10x och därmed 5y är lika med 300. Men jag kan dividera alla termer med 10. Så får jag x och därmed 0,5y är lika med 30. Så. Så jag kunde skriva här någonstans här. X plus 0,5y är lika med 30. Okay, det nästa, jag kallar den här för 1. Så har jag x. 2x. Och där är 4y. Är lika med, inte är större än. Är lika med 120. Som jag dividerar båda led med alla termer med 2. Så har x och därmed 2y är lika med 60. Så x och därmed 2y är lika med 60. Jag kallar det med 2. Och så här ser ni att x måste vara lika med 0. Och x också måste vara lika med 100. Och x och y är lika med 0. Det blev lite annat. Okej? Okay? Om ni vill se den, hur den ser ut, jag ska visa till er i min skärm med min räknare då. En liten stund bara. Jag glömde att vi måste säga till att vi omvandlar den här. Den här till y är lika med. Så om vi subtraherar båda led med x. Så får vi 0,5y är lika med 30. Så tar jag med x. Dividerar vi alla med 0,5. 0,5. 0,5. Så får vi y är lika med 60 minus 2x. Det blir 2 där. Och den andra så har vi minus x där också. Minus x har vi 2y är lika med 60 minus x. Dividerar vi alla med 2. Det här är 2, inte 3. Så har vi y är lika med 30.
minus 0,5x. Som ni ser här nu så har jag skrivit allting nu då. Så har vi 60 minus 2x, 30 minus 0,5x och sen y är lika med 0. X4 är lika med 0. Alltså x är lika med 0 och sen x är lika med 100. Som vi draw där, som ni ser här nu då. Den där punkten behöver vi, den där punkten behöver vi, inte där. Den punkten behöver vi, den punkten behöver vi, den punkten behöver vi. Okej. Okay. Några av dem är lätt att se. Okej. Okay. Vi får se. Och sen testar vi sen om det här vi får rätt, riktigt algebraiskt då. Okej. Okay. Nu då. Ska vi titta. Lösningen på den här två, kapitel 1, ekvation 1 och ekvation 2. Så om vi subtraherar båda nu då, där, så har vi x minus x så får vi 0 där. Och därmed 0,5 subtraherar med 2i, 0,5i subtraherar med 2i så har vi negativ, inte positiv, negativ 1,5i är lika med 30 subtraherar med 60, då blir det negativ 30. Dividerar vi båda led med 1,5 negativ. Negativ 1,5. Så har vi y är lika med 20. Är det. Så när y är 20 kan vi lösa x också. Så har vi. Vi kan använda ekvation 1. Så har vi x är därmed 0,5 multiplicerar med 20. Är lika med 30. Och den här är hälften av 20 är 10. Så om vi sätter båda med 10. Så har vi x är lika med 20 också. Så den första punkten som vi har är 20 och 20. Okej. Okay. Det andra. Om vi säger att x är lika med 100. Det betyder y är 0. Är ni med? Hoppas jag. Så när x är lika med 100. Det måste vara y är 0. Okej. Okay. Den tredje, när x är lika med 0. Ska vi titta. När x är lika med 0. Då har vi första ekvationen. När x är lika med 0. Så har vi 0 och därmed. Det här är första ekvationen. 0 och därmed 0,5. Y är lika med 30. Dividerar vi båda med 0,5. 0,5. Så har vi y är lika med 60. Så 0 är 60. Och vi har också y är lika med 0. Så har vi y är lika med 0. Y är lika med 0. Y är lika med 0. Kan ta 2:an. Vad blir det? 2:an. Så har vi x är därmed 2 multiplicerar med 0 är lika med 60. Så x är lika med 60. Så 60 och 0. Kan man använda 1:an då? X är lika, y är lika med 0. Så har vi x är därmed 0,5 multiplicerar med 0 är lika med 30. Kan man använda 30 och 0? Ska vi se. Om det är det. Här är grafen som jag har sagt. Så om vi tar trace då. F1. Var är min? Där. Hela tiden är 0 där. Så om jag kanske kan gå här nu då. Så. Den där punkten. Så. Det är jättesvårt att se. Om man i alla fall är nära 60 där. Så det går med 60 och 0. Okej. Okay. Men den här punkten då. Här. Det bara hoppar. Hej vill. Hej. Så. Nu ska jag gå upp. Mm-hmm.
Ja, där är det. 0:30 går det inte. Så jag antar att den här är 20:20. Och den här är 60:00. Så den här behöver vi inte testa. Ja. Så 30:00 behöver vi inte testa. Så har vi en när det är 20:20. Då har vi 9 multiplicerar med 20 addera med 4 multiplicerar med 20. Om ni hänger inte med så här är den som jag har använt. Då har vi 180 plus 80. Då har vi 260. När m är lika med 100 och 0. Så har vi 9 multiplicerar med 100 addera med 0. Så har vi 900. Okej. M är 0:60. Så har vi 0 plus 4 multiplicerar med 60. Så har vi 240. Och sen M när 60 och 0. Så har vi 9 multiplicerar med 60. Och därmed 0. Vad blir det? 9 gånger 6. 540. Nu har jag ringt in. Rotat in kanske heter det. Det minsta fråga är vad det är största. Så om vi ska gå tillbaka i den här grafen som vi har här. Så ser ni att vi pratar om det här området. Så det finns ingen största här. Det blir jättemycket. Vi har ingen gräns ju för y. Om vi har gräns för y så kanske vi vet var ligger. Största, men just nu vi har ingen största. Minsta har vi. Ja, det var jättelång genomgång. Jag förstår. Jag blev trött också att gå igenom den här jättemycket. Jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken. De är långa också att gå igenom. Så ja, här är ute. Häng med då. Ha det bra.